få höra en liten rolig grej bara. Jag har varit på Äventyrslandet. Nej, det var inte så roligt. Första karusellen. Jag gillar att jag hade ju inte ätit någonting, så det kan ju vara roligt också. Så redan och den andra karusellen så stannar den. Fast då liksom, ja, den skulle inte stanna, fast den gjorde det ändå. Så jag och min kusin, vi satt där. Min kusin började gråta då, men hon är 6 år. Så vi satt där liksom och bara liksom, åh herregud mamma, hjälp! Och så startade den, och så jag kanske satt där i bara någon minut. Sen började den åka igen. Det var precis innan en nedförsbacke så. Så, ja. Men och sen, ja. Så gick vi runt där och vi spelade lite och klass gjorde vi. Så det var skoj. Men det dåliga var i början då, men sen gick det där bra. Jag stannar på den här lampan, jag vill inte stå här. Jag vill stå mitt på mig. Jag vill inte åka. Jag ska bara fixa lunch. I'm back. Så det var min dag det. Och så alltså den här tröjan då. Jag gillar den här för den är liksom så här. Och så står det så den mamma jeansen är lite fort. Det står So Me Forever. Och så är det liksom typ lite, vad ska man säga, ett hjärta där och lite så. Så det är det snett. Jag tror det kommer nog från Lindex tror jag. Ja, den kommer från Lindex. Det kan jag få nu. Och så har jag de byxorna. Det är typ som jeans. Alltså jag brukar ha en här uppe. Man kan se här uppe. Men det är bara för att alltså håller man så här, sätter här nere. Så blir det liksom lite fult. Jag sätter alltid dem så ungefär. Fast det ser inte folk när jag gör så. Det är gullig. Och så är det typ fickor här. Fast det är en ficka. Man kan inte lägga allt där. Och de har kommit från H&M de här byxorna. De är faktiskt riktigt snygga. Cool färg. Så det är det. Och så har jag bara utsläppt hår. Inget smink. Som sagt, vi ska ha en giveaway. Så först ska vi åka till Ullared och sen ska vi ha en giveaway. Så det blir bra. Man kommer att vinna lite saker och så. Men vi snackar mer om det i giveaway-videon. Så yes. Men det kommer inte bli på den i augusti så alltså det är ju nästa vecka. Nu ska jag på tisdag. Min namnsdag. Jag har det med min syster då.
måste ha namnsdag då också. Vi brukar inte fira det så. Namnsdag. Varför firar man det? Jag fattar inget. Men ja. Nu som fattar. Gud, här nere. Så ja, jag får nog säga goodbye nu. Men ja, hejdå.